Hej och hjärtligt välkomna till Spanarna. Ja. Sommartiden tar slut på söndag. Mm-hmm. Känns det dystert eller tycker ni att det är sista laget? Jag bara känner att jag måste hem och städa inför denna storhelg. Ja. Ja, jag tycker det känns bra för då får man mer dagsljus. Jaha, ja, det gör man på ena änden så att säga. Ja. Mm. Man utnyttjar dygnet bättre. Men är det inte, alltså, har det inte på något vis markerat att nu har årshjulet snurrat? Jo, sen har vi fått en månad extra sommar faktiskt. Ja. I september. Ja, det fick vi i år. Ja. Ja, det var roligt. Men känner, så det känns väder ändå som att det är helt okej. Okay, Nyksjörapporten är över till att bli bondepraktikan. Ja, ja, lite så. Hörrni, på söndag så är det dags att gå över till vintertid. Ja, och då får man en extra timma. Och jag laddar redan. Ja, hur ska ni använda den? Oj, vad man kan vara ute lite senare då. Det är sådär, man är ute och klockan är fyra. Och så plötsligt jag tänker spela schack, tror jag. Jaha. Mitt i natten alltså. Mm. Ja. Jessica? Ja, jag vet inte. Jag tycker den där extra timmen känns alltid väldigt, väldigt psykologiskt viktig. För det här är kanske den enda måndagen på året som man känner sig någorlunda utvilad. Mm. Så att du ser fram emot. Jag gillar också att lyssna på Fröken Ur. Ja. När hon inte beter sig som hon ska. Ja, ja. Men ser det som ett alternativ till att titta på tv? Lyssna på Fröken Ur? Ja. Allt. Men hur är det hon gör där? Vid ett, ja, hon bara byter och säger 0-2-0-0. Ja. Ja. 0-3-0-0. Jo, men när vi just förlorar den här timmen. Ja, nej, ja, just precis. Det. Igen då? Ja, okay. Ja, det är inga större åthävor utan det är som vanligt. Det är verkligen sista sekunden för i helgen så går vi över till vintertid. Från sommartid till vintertid. Gör vi? Redan? Mm. Det kom så plötsligt. Jonas, har du något med sommarmöbler som du vill dela med dig? Ja, vi tar tillbaka sommarmöblerna. Vi ställer klockan tillbaka. Okay. Vi får en timme av statsmakterna. Det är, av staten? Ja. Det är väldigt generöst. Ja, jag tycker det. Och det är framförallt, vad gör vi av den timmen? Ja. Mm. Det tycker jag. Men Jonas, han är på hjärtat, är inte det här lite grann av gungor och karuseller? Liksom? Att vi får faktiskt inte så mycket tillbaka. Snart kommer vi att få ge ifrån oss en timma. Vi har lånat ut timmen utan ränta, Jonas. Mm. Är det så? Jag tror det. Kan det vara så? Det är kanske en av de besvärligaste sakerna med att ha barn är att man faktiskt inte får den där timmen. För de bryr sig inte om att klockan plötsligt är sex. Nej, det är lustigt. Nej. Kanske jag tänkt på tidigare. Ja, det är sant. Mycket, mycket tidigare. Men hörni, nu talar vi här om att det inte händer så mycket, men på söndag smäller det. Eller hur, Jonas? På söndag ska vi ställa om klockorna. Ja. Och vi ska ta tillbaka trädgårdsmöblerna. Mm. Det vill säga, när som helst på natten, man behöver inte gå upp klockan tre, som en del tror, och ställa om klockan. Där man kan ställa om det när man vill, mellan 24 och 06. Och då ställer man tillbaka. Ja, just det. Aha, just det är det. Usch, jag som har så mycket att göra, där försvann en timme. Mm. Nej. Det här får en timme extra. Nej. Jo. Nej, det gör du. Det här är varje år. Ja, just du var ju så klar i det. Ja, men Kalle, du får ju en timme extra. Klockan är tre. Jag är ointelligent. Nej, det är inte säkert. Jag heter Kalle Nolén, jag är ointelligent. Jag skulle säga hej, Kalle. Nej, men du, det är bara så att om klockan är tre, Kalle, så vrider du stora visen tillbaka ett varv och då blir de två. Jag tycker vi lämnar det där. Så kan vi lämna. Ja, du tycker fortfarande det är svårt. Jag känner att alla har skruvat över till pet. Ja. Men regeln är att när man tar in ut möblerna då ställer man tillbaka en timma. Hur man än försöker vara pedagogiskt. Alltså, det är det enda som jag har lärt mig av sådana där knepiga saker. Så jag är tacksam om ni också lär er. Man flyttar upp visarna. Det är ingen som vill höra det där med. Men man ställer in dem. Men snackar du om digital klocka eller vanlig klocka? Ja, det är din spanartid som försvinner. Nej, det är Jonas. Nej, det är Jonas. Ja, faktiskt, det är Jonas. Då kan vi fortsätta. Ja. Nej, hur var det nu? Jag tänkte bättre. Alltså, jag är så ledsen att det finns spanare som inte ens anstränger sig. Jag är djupt bekymrad. Ja, och du kommer att visa dem hur det egentligen ska göras. Var skåpet ska stå som det är. Ute eller inne. Var klockan ska stå. Men ställ fram ditt skåp nu. Varsågod. Jag ska göra det. Tack så mycket. Det gör väl alla. Ja. Och så sommartiden, den tar slut på söndag då vi går över till normaltid. Ja. Mm. Visst. Ja. Och hade Jonas Hallberg varit här, vad hade han sagt då? Han hade sagt att han hade pratat om att ställa fram och sätta tillbaka möbler. Ja, sina utemöbler. Ja, sina utemöbler. Sätta tillbaka dem i trädgården nu alltså. Ja, nej, han sätter tillbaka dem inomhus, vilket då innebär att man ska dra
klockan en timme bakåt. Jag antecknar. Mm. Mm. Ja, Per ser konsternerad ut. Nej, men trädgårdsmöbler, alltså sätta tillbaka söndag. Trädgårdsmöbler borde ju vara... Ställ tillbaka trädgårdsmöbler. Ja, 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 men det där är min ständiga invändning. Ja, den är inte populär, ja, kan jag berätta. Nej, okay, jag ska inte, nej, men det här är jag ska inte gjuta gyttja i skogen. Det här är Jonas minnesregel. Ja, ja. Som alltså går ut på att man ställer fram då utemöblerna på vårkanten. Jag kommer förmodligen vakna på söndag morgon och titta på den här anteckningen och undra vilka jävla trädgårdsmöbler. Ja, det kan man... Alltså, ja. Vi som bor i lägenhet har ingenting att göra med det där. Nej. Och sen kan jag berätta att vi brukar få... I det här perspektivet kanske man ska vara jätteglad åt en händelse som till exempel den att sommartiden tar slut och vintertiden börjar. Och så får man ägna sig åt lite roliga minnesknep. Just det. Vadå, är det nu i helgen? Ja, ja, och nu Jonas Hallbergs trädgårdsmöbler ska ställas, ja, ställas hur, in. Hur ska igen. De ställas? Nu ska de ställas tillbaka. Tillbaka. Ja, ja. Mm. Ja, just det. Mm. Exakt. Ja. Sen ska de ställas fram. Mm. Men innebär det nu, blir det här roligt när man är ute på krogen så är det öppet en timme längre eller senare? Det är tvärtom. En timme längre, eller längre. Ja. När du tittar på klockan och den är 4 och du tänker att kanske ska gå hem, då är hon bara 3. Mm. Det är så man får en extra timme på krogen. Mm. Nu orkar inte jag så länge. För det betyder att den här outhärdliga helgen kommer vara en timme till. Det ser inte alls fram emot. Timme sömn mindre. Skicka godispåsen till kärringen i hörnet. Har ni någonsin glömt att ställa om klockan förresten? Men jag tänker, det är så mycket uppståndelse kring detta. Så att då anar man att det händer. Nej, men det är sällan någon större katastrof. Man ska inte bli något flyg oftast. Nej. Men på en söndag och så kanske man upptäcker det. Jaha, och så gör man det. Och ja, så, inte så, och så ställer man väl om några av sina klockor. Man har ju så många hemma, ugnen och mikron och klockradion. Ja. Och så några, så blir det ett kaos där man lever i ett inget. Har ni klocka i mikron? I mikron har vi. Jag kan säga att i mitt oerhört händelserika liv så har det ju faktiskt hänt att man har programmerat sin video. Så och där. Att den har spelat in fel program, ja, till exempel. Ja. Det gör den ändå, tycker jag. Oj. Ja. Ja, precis. Jag kan säga att jag hade en gång tidigare en bil och den ställde om sig själv automatiskt och det tyckte jag var så lysande bra. Då, du ställde den på en parkeringsplats och sen... Ja, just det. Nej då. Men den ändrade tiden på instrumentpanelen precis rätt. Det gör alla datorer. Ja, gör det. Och mobiltelefoner. Ja, se där. Ja. Men det här, du vet, det här var ju långt före. Inte Pers mikro. Nu var ni till framtiden. Och sen på söndag, det brukar vi aldrig missa, så avslutas sommartiden. Ja. Ah. Mm. Och det kan man ju tycka var på tiden, med tanke på att det var rätt länge sedan det var sommar. Mm. Det känns väldigt länge sedan. Mm. Men de där sommarmöblerna. Man får sovmorgon, men de där sommarmöblerna som Hallberg alltid pratar om, de har ju tagit tillbaka sedan länge. Ja, de har det. Och nu ska vi ställa tillbaks alla klockor en timme. Mm. Och apropå... Ja. Och sen så går vi då som sagt på söndag över till sommartid. Den här kombinationen av alltså det första, nej förlåt mig, normaltid. Det som är så svårt ändå, Ingvar. Nu ställer jag till det. Kunde du? Ja, men jag tänkte den här kombinationen av jag blev lite nervös, jag kände nu har jag sovit länge. Nej, alltså sommartiden slutar för ordningens skull och normaltiden börjar. Det är det som på ända till. Varför kallas det vintertid för normaltid? Ja, det är klart det är normaltid. Jag tar tillbaka. Det var så dumt. Så. Mm. Ja, vi vinner en timme då. Där kan vi bort. Ja, vet ni vad ni ska göra på den timmen? Vi ska ställa in sommarmöblerna. Jaha, mitt i natten. Har du så mycket sommarmöbler? Vi har fest varje kväll. Ja, vi ska ställa tillbaka sommarmöblerna. Mm. Ja, så är det faktiskt. Sen har vi kunnat... Det är klargörande program. Ja, och... dåligt språk. Eller textremsor. Ja, på söndag så är det slut på sommartiden. Då återgår vi till normaltid. Vi ställer tillbaka klockorna. Eller för att tala med Hallberg, vi ställer tillbaka trädgårdsmöblerna. Känns det vemodigt? Fast ska man ställa in, alltså ställa tillbaka, det gör man ju också när man tar ut dem, för de var ju känns där förra sommaren. Är det inte en diskussion som är varför? Varför går jag i fällan? Måste man gå igenom det? Liksom. Men känns varje detalj av känns det vemodigt? Det känns som att det blir mörkt. Ja, och det gör det ju. Ja, men snart blir det ljust. Det är rätt rutet, eller bra rutet. Men hörni, alltså, vi vinner ju en timme där. Mm. Har ni planer på vad ni ska göra den timmen? Mm, jag ska sova. Jaha, ja, så enkelt var det. Ja, Sissle också. Ja, absolut. Ja, okay. Gå på klubb. Tidningarna har skrivit om... Så
så är det det islamiska nyåret och på söndag så slutar sommartiden och det är då som vi tar in Jonas trädgårdsmöbler. Ja, just det. Vi backar också klockan en timme. Ja. Vad konstigt, nu känns det som vi har använt den här regeln tvärtom. För att vi ska minnas när vi ska ta in och ut Jonas trädgårdsmöbler och inte hur vi ska ställa klockan. Så personligt är det väl inte ändå. Nej. För dig borde det väl vara, ja. Men gör du det verkligen? Ja, jag ska ta in, ja. Mm. Ja, alltså, på natten fortfarande där, mellan lördag och söndag. Ja, just det. De står fortfarande ute och håller på att ruttna, tror jag. Ja, just det. Mm. Ja, detta mörker, denna kyla, det gör det inte.